heter Signe och jag går i sexan. Jag heter David, jag är 9 år och jag går i 4:an. Hej, jag heter Emilia. Jag är 6 år. Jag går i förskoleklass och precis började till Vraken. Jag heter Elsa och jag är 10 år och jag går i 4:an. Jag heter Niklas och jag är 13 år och jag går i 7:an. Det var en stor fotbollsarena. Att den är stor så man kan göra mycket saker. Att det finns studsmattor där och klätterställning. Att det är mycket djur här och att det finns lianer. Och typ en till klätterställning och kanske en studsmatta. Flera träd och klättra i. 3 kölkanor. 2 gungor och flera kojor.